Welcome, dear viewers. Behind me you can see the Royal Dramatiska Teatern. Här idel klassiska verk har blivit uppförda. This is helt enkelt normreferensen för svensk teater. Follow me in and meet the heir of the art. Där är ju det. Men var är vi? Ja, i vilken värld lever vi i? Frågor, frågor, frågor. Som kanske aldrig får några svar. Ja, ladies and gentlemen, that was a little poem of mine. Ja, då tillhör även jag den utvalda skara estradörer som har talat från den stora scenen. Jan Kulle, Ernst-Hugo Järegård, Sven-Bertil Taube, Percy Nilegård.